vilken morgon. Vi har alltså haft frukostgala i Halmstad. Vi har utsett årets hallänning, den första utav alla. Men vi inledde det hela med toppföreläsaren Olof Rolander. Frukostgalan 2019. Nu sätter vi ett pass här så att man känner efteråt att det där är jag glad att jag gick upp till. Alla som är här vill ju vara här och tycker det är roligt. Och de skrattade med och sådär, så jag är väldigt nöjd. Du är huvudföreläsare på en frukostgala. Hur är det? Ja, men inte bara det utan också på själva utdelningen av årets hallänning. Grattis Janne Andersson förresten om du tittar på det här. Det är han väl värd. Ja, men det var väldigt kul. Bli inte frustrerad när folk inte är som du. Bli fascinerad. Bra är det nya bäst. Vad handlade din föreläsning om? Vi ska inte sträva efter att vara bäst på allt för att då orkar vi inte. Det här handlar om hållbarhet. Och då har det visat sig i forskningen att bra är det nya bäst. Så att det är bättre att vara bra under en lång tid och det kan man vara hållbart än att man är bäst ibland och sämst ibland. Nu kanske någon undrar så här, hur långt är det kvar på det här seminariet? Ja, det är inte mer kvar, utan jag har inte fått mer tid. Varför inte det då? Nej, för att det är så helt enkelt. Nu ska jag dricka juice. Ha det bäst! Och det är mycket som har hänt här. Man möttes av den röda mattan. Sen har det varit underhållning, uppträdande. Och så avslutade vi med årets hallen. Årets hallänning, den första årets hallänning. Jublet vill inte ta slut. Ja, ni har nog lurat och tvingat dem att komma hit. Tror jag. Så att det är lika pinsamt varje gång faktiskt. Stå på en fotbollsplan och folk applåderar efter matchen och hela laget. Det är en sak, men så här är det alltid pinsamt. Så att, det är det. Stort grattis Janne Andersson, årets hallänning. Tack så jättemycket. Det är mycket stolt och glad för detta. Framförallt att folk har röstat på mig. Passa på att tacka alla som har gjort det. Det är jätteroligt. Jag har blivit hedersmedborgare innan min hemstad och jag gör ju allt för att skydda Halmstad ute i den stora världen, inte minst dialektalt. Det är roligt när man står i olika sammanhang och säger spåt och tåg och sånt. Folk kov med bröd, det är bra grejer. Så det tänker jag fortsätta med. Jag råkar ha ett jobb som väldigt många är intresserade av och så har det gått hyfsat för oss. Så det hänger väl ihop med att folk då tycker det är lite roligt och är glada och gillar det vi gör då med landslaget. Och det är fantastiskt roligt. Hur har du lyckats? För du tog ju landslaget då till en sensationell kvartsfinal i VM. Och nu har du tagit laget till EM också. Ja, vi har gått dit. Ja, vi. Ja, tillsammans. Nej, men tillsammans är väl det. Ja. Alltså jag använder tillsammansbegreppet enormt mycket, att vi är tillsammans, för fotboll är ju faktiskt ett lagspel. EM till sommar ska bli jätteroligt att ha ett halvår här och planera och jobba och förbereda och se fram emot det. VM var en fantastisk upplevelse, det har ju triggat en till att vilja vara med igen. Jag tror alla människor mår bra av att det är ordning och reda. Det är bra om vi har bestämt en tid till exempel, att folk kommer på det klockslaget, att de inte kommer en kvart senare. Sådär. Är Janne arg då? Jo, nej, inte arg, men man gör det, man brukar inte göra det mer än en gång. Nej. Att vara den där första årets hallänning, hur känns det? Det är väl lite roligt i och för sig. Alltså, att vinna är ju alltid roligt, att vara etta kan man vara bra då. Men nej, jag är som sagt, jag är jätteglad för detta. Och jag känner mig verkligen fortfarande hemma när jag är i Halmstad och Halland. Så att, jag är glad för det. Du kommer ju sitta på Halmstad City flygplats, alltså inte personligen. Men ett porträtt på dig som den första årets hallänning. För det kommer vara en hel vägg. Hur känns det, alla som kommer till Halland och Halmstad? Ja, det känns väl sådär pinsamt det också. Hur ska du fira det här nu? Nu ska jag sätta mig i bilen och köra hem till mitt andra hem. Jag brukar säga hem om Halmstad, men jag har ju ett hem på Lidingö också. Så att jag ska hem där och sen ska vi ha lite personalavslutning på vår lilla landslagsavdelning ikväll. Så det ska bli jätteroligt. De ska få höra lite Halmstad-historia, Halmstad-anekdoter där. De är trötta på mig, men det ska de få höra. Janne Andersson alltså, årets hallänning, den första utav dem alla. En fantastisk morgon, jag lovar. Vi kommer tillbaka nästa år igen med frukostklubben och frukostgalan. God jul och gott nytt år. Yeah.